Nu ska jag berätta om min bror. Min bror, Jonathan Lejonhjärta. Det är nästan som en saga tycker jag. Och lite som en spökhistoria också. Och ändå är alltihop sant. Jonathan hette inte Lejonhjärta från början. Han hette Lejon i efternamn. Jonathan Lejon hette han. Jag hette Carl Lejon. Och mamma, Sigrid Lejon. Pappa hette Axel Lejon. Fast han stack ifrån när jag var bara 2 år och gick till sjöss. Och sen har vi inte hört av honom. Men vad jag nu ska tala om, det var hur det gick till att min bror blev Jonathan Lejonhjärta. Och allt det där underliga som hände sen. Allt började på mina sista dagar på jorden. Jag var dödligt sjuk och mina livskrafter var knapp. Jonathan, jag vet att jag kommer dö. Det gör ingen skorpa. Då kommer du bara till Nangijala. Men vad är Nangijala? Nangijala, det är inte riktigt en exakt plats. Det är bortom stjärnorna. Det är drömmarnas tid. Det är slut på sagostunden. Jag måste sova nu, bara två. Okej, mamma. Godnatt, skorpa. Godnatt. Men det var då det som inte fick hända, hände. Skorpan! Det brinner, skorpan! Vakna! Vakna, skorpan! Kom, kom! Skorpan, hoppa på min rygg. Kom, kom, kom. Vi måste hoppa ut genom fönstret. Kom igen. Kom. En fruktansvärd eldsvåda började igår kväll i kvarteret Fackelhusen här i staden. Var vid ett av de gamla trähusen där städes las i aska och ett människoliv gick till spillo. Pojken som missade sitt liv den här dagen hette Jonathan Lejon. Men han missade inte sitt liv för ingenting. Hans svårt sjuke bror, Carl Lejon, räddades tack vare han. Jonathan Lejon, en pojke som offrade allt för sin bror. Jonathan! Skorpan! Välkommen till Nangijala. Så Jonathan, jag känner mig frisk. Jag förstår det. Du är Nangijala nu, Skorpan. Jonathan, jag känner mig frisk. Hej Sofia! Har du en bror kommit? Ja, det här är Skorpan Lejonhjärta, min lillebror. Hallå. Ska ni med till guldtuppen? Ja visst, det gör inget, han vill känna några fler. Vill du visa vägen? Ja. Det var roligt att träffa alla personer i bil. Men någonting var udda. Skorpan, du vet när jag berättade om att Nangijala är fritt och så? Mm. Ja, det är inte riktigt så längre. Tengil, han den onde härskaren, han har tagit över Törnorsdalen och försöker göra deras befolkning till slavar. Men jag och Sofia försöker motarbeta honom. Och det är jättesvårt. Och vi är jätterädda för Tengils soldaterna som ska komma hit och komma på att vi motarbetar honom. Så det är mycket hemligt, du får inte berätta för någon.
Jag trodde det var tillräckligt med dåliga nyheter för dagen. Men senare, då var jag nere vid ån och fiska. Då berättade han. Skorpan, jag måste ge mig av. Va? Vart ska du? Jag ska till Törnrosdalen. Jag måste befria en fånge. Tänk om du dör? Jag kommer inte dö, Skorpan. Och om jag dör så kommer jag bara till Nangilima. Det var inga fina ord att höra. Att ens bror skulle åka iväg. Men jag insisterade. Måste du gå? Ja, Skorpan, vissa saker måste man göra. Annars är man inget annat än en liten lort. Det var sanna ord han talade. Men behövde be mig efter honom. Han är ju min bror. Lappen var till Sofia. Hon vill hitta på mest här i byn. Jag skrev den i ord som bara hon skulle förstå. Någon ropade på mig i drömmen och jag söker honom långt i fjärran, bortom bergen. Vad gör du i dessa trakter? Jag har varit ute och kollat på stjärnhimlen igen. Du vet att det är förbjudet att vara ute i skogen i dessa tider. Det är dödsstraff på det. Nej, det visste jag inte. Vart är du bor, din lilla skitunge? Jag bor i Törnrosdalen hos min farfar. Ta oss till din farfar då! Det har gjort lite ont, men jag klarar mig. Skjuta på dig. In, gå in. Kom nu. Stig in. Vi är här för att befria Orvar. Ja, det var ju det vi kom hit för att planera. Så här var planen. Jonathan skulle smyga sig fram till tängelsmännens huvudhus och gå igenom den öppna bakdörren. Smyga sig in i tängelsmännens sovrum. Tängelsmännen har alltid en nyckel till porten ut ur Törnrosdalen. Som man utan problem skulle ta från en tängelsman och sedan smyga ut. Med hjälp av nyckeln och en tängelsoldatdräkt som Jonathan hittade hängandes på tork utanför tängelsoldaternas huvudhus så kunde vi äntligen ta oss ur Törnrosdalen. Var ni förande i den fria dalen, soldat? Den här uslingen, jag hittade han är en stal från oss tängelsoldater. Han ska till Tängelsborg och slava. Okej, broder. Allmakt och Tängel, vår befriare! Allmakt och Tängel. Klara, Jonathan. Vi tog oss ut. Jag vet, Skål. Av.
Vi tog oss till Tengils fängelse och smög in i hans hemliga källare. Skorpan, ta försiktigt. Du vet inte vad som kan finnas här inne. Ah. Orvar! Orvar, är det du? Orvar! Orvar, lever du? Orvar! Hjälp mig! Du är inte Orvar, du är inte. Orvar, jag lovar, jag kommer hämnas dig. Tengil, han kommer dö. Och så kom den. Den sista striden. Du Tengil, jag utmanar dig. Du din lilla lort! Vilken skit utmanar mig! Jag är Tengil, du är svag! Jonathan, lever du? Skorpan, ja. Vi ses i Nangilima.